Now, it's important to end all speeches on a positive note. Stop! But... Martin, you are under arrest. Martin, you have been project manager for way too long. You're coming with us now, and you're never coming back. Martin! På banketten kommer jag bli gripen. Va? Varför det? Det finns en anledning till att ingen har varit projektledare i 2 år i rad. Nätverken, referenserna. Ingen person får ha så mycket makt. Vad ska du göra då? Jag har planerat inför detta ända sedan jag började på LTH. Vi kommer att spela med på deras lilla spratt. Spela vinseledda och chockade. Men ur det kaoset skapa ordning och med lite tur kunna diktera vår framtid. Kortet du bytte ut ger oss återkomst till systemets huvudram. Jag är inne i systemet. Med det kan IT sätta upp en loopad video för kameran. Allt detta måste gå så smidigt som möjligt. Därför ska Event and Recruitment leda operationen medan jag är borta. Business, det är er tur. Uppfattat. Okej, business. Nu kör vi. När kameravakterna är omhändertagna kan business relations neutralisera dem vid huvudentrén. Logistics kommer sedan bryta sig in i elcentralen för att mörklägga hela området. Men va? Dessa framatt skydd alls vad Martin visade. Var riktigt försiktig. Ett fel nu kan riskera hela operationen. Men vilken ska jag klippa då? Röd eller gul? Jag vet inte. Klipp röd. Nej, gul. Klipp båda! Okej, nu kör vi! Klipp! Det var inte farligt. När byggnaden är mörklagd kan business relations bryta ut mig. Vänta lite här. Vad ska vi i marketing göra? För er i marketing har jag sparat den viktigaste rollen till sist. Ni är min transport därifrån. Vi fick den sämsta rollen. Helt klart. Marketing, det är dags att köra till västra ingången. Som jag sa så bryter business relations ut mig. Va? Han är inte här. Va? Är du säker på att det är rätt rum? Ja, det finns bara ett fängelserum. Men vad är... Var är Martin? Var är Martin? Men vänta lite. Detta är inte vart du trodde att vi skulle ta dig. Snälla Martin, tror du verkligen att vi är så dumma? Vad ska jag ta? Ni är så körda.
De är inte här. Arkaden blev jävligt god ändå. Alltså jag fattar inte varför vi fick den tråkigaste rollen. Liksom, var det kondomerna? Eller tycker Martin bara att vi inte medför någonting? Jag menar, visst, vi är inte lika tekniskt krävande som de andra rollerna, men vi kräver ändå liksom en viss vision, en passion. Ja, för 1000 kondomer skriker verkligen vision. Det skriker ju passion i alla fall. Det var 1500 kondomer. Men, alltså, allt jag försöker säga är att liksom utan oss så har vi ingen gått på mässan. Jag menar, tror ni att folk faktiskt går dit? Men, titta, det är Martin nu. Nej, du skojar. Marketing, marketing. Allt går åt skogen. De visste vår plan från början. Alla andra har försvunnit, utom ni. Ni är vårt enda hopp. Snart blir vi försvinna också. Lycka till. Oh, shit. Ja, Martin, det här är ju jävligt bra. Utmärkt plan från din del. Det här var... Det finns ju inga brister i det här. Fattar inte. Nej. Vi kan lösa det här. Vi kan gräva oss ut. Genom marken. Någon som har spade. Nej. Vi kan lura en vakt. Kan... Det är inte lönt, Oskar. Det tjänar ingenting till. Va? Menar du att vi bara ska ge upp? Vi är inte upp. Vi behöver bara vänta ut detta. Precis. Lyssna på pappa Martin nu. Var duktig och sitt stilla. Vi har hittat bilen. Bra, ta in dem. Det behöver inte vara snyggt. Uppfattat. Snart är det sista av ett lilla gäng här. Säg hej då till den lilla chans ni hade för att komma ut. Martin attackerar! Kom hit! Det är en setup. Jag måste säga att det var en genialisk dag, Martin. Att... Får de att tro att vi misslyckas totalt. Genialiskt. Tack Daniel. Men jag har inte kunnat klara det utan nu. Det har det vi behöver. Bra för oss. Men jag förstår inte varför vi gör allt detta. Vad är syftet? De har ett dokument undangömt i sin byggnad. Det kan liknas med den heliga graalen för näringsliv och mässor. Med den informationen så kommer framtida arkad vara på en helt annan nivå än vad vi hittills varit. Men du kommer inte vara projektledare för arkad efter detta. Du tjänar inget på det. För att arkad och samhället därtill ska fortsätta blomstra så måste vi som redan klättrat upp för berget plantera och odla nya träd. Träd i vår skugga vi själva aldrig kommer njuta av. Det räcker för mig att veta att träden växer.